175 New York. We have some problems over here right now. We might have a hijack over here, two of them. Så 2001 bodde jag i New York i en skyscraper, så jag bodde på 29 våningen. Jag såg rätt ut mot The Twin Towers. Det var en klar, vacker septemberdag. Jag sitter med en god kopp kaffe och så helt plötsligt hör jag bara en smäll. Efter smällen så såg jag rök överallt, så jag sprang fram till tvn i vardagsrummet och satte på den och väckte Sam, min för detta man som jobbar för FBI, och vi satt ju och tänkte, och även hallåan var ju liksom, alla tänkte ju, vad kan det här vara? Vad kan det här vara? Och jag ser ju på Sam att tårarna bara rinner på honom. Det här är liksom hans Amerika. Och så frågar jag honom, hur känner du? Och då sa han, det här är en terrorist. Det här är en terrorist. Och jag tänkte, nej, det kan det inte vara. Så det kan det bara inte vara. Men så hände då, det andra kom ju. Det andra planet. Och det kom ju så lågt. Så vi såg det utanför vårt fönster. Förutom World Trade Centers 210-våningars tvillingtorn så kollapsar även en närliggande byggnad. En dryg halvtimme senare kraschar ytterligare ett plan in i försvarshögkvarteret Pentagon. Båda två sa, vi springer upp till 36:e våningen, för det är det högsta då. Och då står vi där uppe och ser båda brinna och folk som försöker hoppa. Och det var liksom, det var så otroligt overkligt. Och så ser vi det som man bara inte tror kommer att hända. Att ena, det första då, tornet, det bara faller in. Så när det södra tornet har rasat så kommer de här molnen och den här lukten och bensinen och allt det här. Och människor runt om oss börjar skrika och liksom blir helt hysteriska. Och då säger Sam, nu kommer det andra tornet rasa. Well, what came down? What came down? The crash! The other trade center's down. It's down. It's down. What's down? As we look at some of these photos in New York, you're now looking at live pictures of what looks to be the next tower going down. Så 30 minuter senare så rasar ju det andra tornet. Och då säger Sam en gång, vi sticker. Och då har han fått för FBI som har ringt upp och sagt, du måste springa ner. Ju längre ner vi kommer, ju mer av det här vita dastet som las över hela New York är liksom över hela luften. Det är nästan svårt att andas. Och så när vi kom ner då till zonen då, så blev jag stoppad. För att jag har ju inte med militären eller FBI och sådär. Och så ser jag bara liksom Sam och så här bara, hej då, vi ses ikväll. Och så bara rusar. Och sen så följer mer hus följer där nere. Det var torn 5 följer, torn 3 tror jag det var som föll. Och jag har ingen kontakt med Sam. Och jag vet ju inte om han har överlevt eller inte. Men sen till slut så kom Sam hem på kvällen. Han var ju helt slut. Och det var ju kramades och bara grät och grät och grät. Och då berättade han att du får följa med nästa imorgon. Du får följa med. Jag har fått in dig.
Och det kändes ju väldigt skönt att få lov att hjälpa till. Jag tänkte att det här var ett jätteviktigt jobb för att människor efteråt, även om vi inte hittar en hel kropp, så vet jag i alla fall att till exempel vi har hittat tummen på din pappa. Eller vi har hittat knäskålen på din mamma. Så att man har någonting man får lov att begrava. Och vad som än låg i de här badbägen, vilken religion det än var, vilken kultur det än var, så gav vi det sista till den här, nu ryser jag, till det här sista, till den här tummen, till den här människan, till den här själen.